Ett år senare podcasten, avsnitt 4. Efter en veckas uppehåll är vi tillbaka och vi är igång. Välkommen hit. Let's go. Tack bro. Roll the intro. Äh, vänta, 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 vänta. Jag fick ett samtal från Rami. Hallå? Ja bro, Vet du vad? Ett år senare. Prova vad väntar ni på? Att starta podcasten. Folket har väntat. Kör bara. Okej, okay, så. Vi har inte spelat, eh, vi spelade aldrig in förra onsdagen, eh, men vi är live idag, eller live, vi, vi spelade in idag onsdag den eh, 7 februari tror jag. Mm. 7 februari. Mm. Onsdag, torsdag släpps podden imorgon. Eh, förra veckan, kan ni förklara vad som hände förra veckan varför vi inte släppte podcasten? Ja, det skulle egentligen vara första ämnet. Eh, vilket blev första ämnet nu när jag tänker efter. Uh, jag vill bara inleda det här avsnittet med att säga att jag försöker att bli lite mer glad under avsnittets gång. Mitt uh, hemland Iran förlorade semifinal i Asiatiska mästerskapen. Uh, en timme innan vi spelar in det här mot oh. värdnationen Qatar, för Qatar det, får som de vill. Det var en liten risk också att spela in, den, spela in avsnittet efter. Var det, det var antingen världens lyckligaste armén eller... Den. Det, kommer, det kommer mer tillfällen där någon av oss, eller till och med båda eh, kommer att vara lite muntra inför en eh, inspelning. Eh, beroende på vad det är där ute eh, som yep. händer. Så ja, ah, Det är därför jag är lite låg energimässigt. Men jag kommer igång för att jag dricker gas, Olle Makdulle. Eh, I want my supplies, bror. Eh, ja, Förra veckan spelade vi aldrig in. Eh, vi har lyckats spela in varje onsdag fram förra veckan. Varje och varje. Vi fick då låta som att vi har spelat in hundra onsdagar i rad, men det gjorde vi ju inte. Eh, för att det skulle vara första samtalsämnet, oavsett eh, om vi kunde spela in förra veckan eller inte. Du är tränare, bro. Det är jag. Du är Fan, tränare. Hur känns det? Det känns... Alltså, jag har kul med det, och Det känns skitkul faktiskt. Jag mm. är tvärtaggad. Mm. Jag är tvärtaggad för den här säsongen, se vad den har att erbjuda. Och grabbarna, allihopa, den, alla som spelar där. Är, det är en hel aura där som... Och ja, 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 jag är mm. glad att var en del av det. Liksom. och Jag kan tänka mig alla de här åsnerna som sitter och tittar eller lyssnar. Mm. Eh, Rami Boy Plays-folket. Mm. Vad kan han och fotboll? Manen, han och hans Messi Ronaldo-diskussioner. <laughs> herregud, ska han gå och träna ett lag? Rami är... Eh, han är eld. Han är fire, allihopa. Tack. Ett klockrent komplement att ha bredvid sig. En klockren kollega att ha bredvid sig. Eh, som också tar ansvar och framförallt han kan en del. Han kan en del. Det här, ser, eh, det, här ser, det här ser på förhand eh, mycket bättre ut för att utgångsplanen var ju att vi var överens om att jag skulle, med tanke på att det är min sextonde säsong, det är sjukt. Eh, behöva hjälpa alla Ram i, i ledaruppdraget med eh, tips, tricks, det här, detta, detta ska vi göra. Det behövs typ inte, ens. För som inte som vill ha lite kontext, Armin är ju tränare för Gothenburg West FC, mm. Mm. Och jag hoppar in nu som assisterande tränare till mm. Armin. Mm. Och det är det, vi i division 4 i Sverige, i Göteborg. Så det är den, där det är lite kontext för er som inte hade en aning. Och det är jag är jävligt taggad för det här, verkligen. Jag har sett fram emot detta skit länge Och, och det, märks. I, det märks. Det märks, visst? Det märks när du är där. Det märks när och. du är där. Ehm. En spelare kan man se om den spelaren, eh, alltså man som kvinna, eh, oavsett herr eller eh, dam eller ungdomsnivå, där ser man, men det ser mest tydligast på oss. Mm. Det, finns, det syns så mycket mer tydligare när en tränare inte vill vara där uh -huh. än på spelarna. Spelarna, du har deras kroppsspråk, du ser direkt vad wow, han har haft en fakta på dag, wow, han har sovit dåligt, mm. han har haft en jobbig dag på jobbet. Ja, man märker det, man märker men på det. oss, när vi inte har samma energi som vi brukar ha och när vi framförallt inte pratar på samma sätt som vi brukar då märker spelarna direkt. Jag så att Det är så viktigt att vi alltid är förberedda, in, speciellt vi ledare. det är ju så. Vi som tränar lagen måste vara ännu mer förberedda. Förbereda oss ännu mer än spelarna, för alla beslut måste fattas för träning, match eller vad det nu är man samlas för. Så förra mm. onsdagen, allihopa... Hade vi ett ja, vänta, möte? Innan, innan du kommer ja. in i detta Jag har fått lite feedback om podcasten ja. En sak som vi måste bli bättre på Berätta. Hålla den här röda tråden och komma tillbaka direkt till ämnet som vi snackar om För folk, Jag har hört att... Precis för min morbror, Jag pratade lite med honom för han kollar podcasten ah, sa Han till mig att fan, man lyssnar och man vill bara kom tillbaka till det ni snackar om För vill, Han vill höra klart det vi snackar om carried away, Det blir carried away för mycket Eller vi blev carried away för mycket Så Vi ska försöka tänka på det och försöka hålla Komma tillbaka till själva ämnet som vi snackar om. Så förra onsdagen. Men bror. Det är ju lite oss två också. Ja det är det. det. Jag hör honom och han har rätt. För jag har också fått den där på <laughs> mig. Men alltså det är ju inte lätt allihopa att sitta här och prata sen när man har Drake i huvudet är... <laughs> <laughs> Det är omöjligt. Yo! Är den där mål. drake -liken. <laughs> Pff, ja. Jag säger Dang. Ja, ja, ja. ja, jag förstår. Jag, bäcker, jag ber om ursäkt bror. Förra onsdagen, vad hände förra onsdagen? Det är så vi två det här. Återigen, ni har rätt alla ni som tycker att vi inte har feedbacken, på, eller förlåt, röda tråden på plats. 100 procent, jag menar, jag han måste ju diskutera röda trådar speciellt nu när vi har upp till 25 gubbar där uppe som ska lyssna på oss varje träning mm. Det är så viktigt att ha en röd tråd, ja. men alltså När de här grejerna händer och ni vet själv när hjärnan är som den är Det är inte lätt att hålla sig till ämnet så tyvärr, men vi ska bli bättre på det ja, jag på. Och, så, och en, en liten adhd-hjärna också ja, här men som, ja, det, jag, jag tänker på 30 olika saker Som vi kallar så det i Obi. 'sakati Sakato. Kan du med sakat nu? Nej bra absolut inte, utan det är sakati sakatou-grejer Ingen annan om det, i alla fall för oss ja, Jättebra. För att vi ska inte förklara vad det betyder. Men eh, förra onsdagen så hade vi möte med gubbarna. Och, eh, det där var ju det planerade säsongsmötet, säsongsmöte. Eh, jag har ju en sån med alla trupper jag har tränat. Mm. Sedan... Eh, ja, alltså jag var assisterande också till eh, två, tre spelare som vi har i det här laget också. Och huvudtränaren hade det redan där och då också. Så att det är jätteviktigt att informera spelarna om vad som kommer hända under året. Och, det här kommer vi att göra, och det här kommer vi att träna på, de här grejerna kommer att hända. <laughs> Ni vet, de här serierna kommer vi spela i. Och eh, vad heter det bror? Eh, att inte säga för mycket heller. Mm. Vi höll oss under en timme. Mm. Du ska Skit, bara va. veta mm. vilka jäpare det finns där ute. Oh my goodness, Alltså du ska bara veta vad det finns för tränare där ja, ute. Man alltså, ja. bara sitter och snackar skit, så det, my det blir för så att man inte ens får in det i huvudet. Att vi får feedback, jag håller er till ämnet, alltså, att det står folk där och tjänar pengar på att sådär där och legit jäpa på de här mötena. Ja. Det är så här, när, så här, Man har tappat spelarna när man ser på han. jag önskar jag kunde vara hemma nu. Jag mm. önskar... jag, kunde, vad, var det jag skulle göra, vad var det jag skulle göra när jag kom hem? Eller oh, Jag önskar jag kunde sitta vid datorn och spela, eller vad är det nu är. ser ja, det på... <kört> Välkommen, återigen. Och så mycket. Och det Tack här mycket. är tvärroligt, för min del. Och, ja, har... ja, och Armin som som har varit tränare hur länge som helst. Jag har så mycket att lära mig från honom och från att, så mycket erfarenhet han har. Ja, jag med. Jag med. Så, det, det är en jävligt kul, faktiskt. Som jag sa till laget för onsdagen. De har sagt att jag kan allt bara för att jag är huvudtränare. Mm. Finns inget sånt. Finns mm. inget sånt. Alla har någonting att lära sig. Alla har någonting att utveckla vidare. Vare sig det är fotbollsmässigt eller personligt individuellt. Det är den. Eh, så att det här blir jätteroligt. Och vi har en ledig dag varje onsdag i princip. Det kommer att komma någon match här och där där det eventuellt kommer att bli eh, onsdagar som blir uppbokade. Men då försöker vi kompensera det så att vi spelar in någon annan dag. Ja. På en lördag. Eh, eller, en eller vad det nu är. Ja, eh, så. Så. Om ni kan på Youtube allihopa, jag vet att ni som lyssnar ni, ni är för tunga. Men ni som kollar på Youtube eller har tillgång till Instagram, skriv gärna vilken dag som hade passat bäst för er. Så vi också får veta lite. Ja, Om podden det. är bäst att släppa på fredagar eller lördagar kan vi ändå fortfarande spela in på onsdag och släppa den på lördag. Ja, eller vad, vad, eller spela in någon annan dag. Och anpassa lite vad som är bäst för er. Liksom, eh, och för er som tittar liksom, för vi är ju där för er skull också liksom. Men det är ändå fett att skjuta den på torsdagen för det är strax innan helgen och sånt ja. där och Man kan ha den på när man gör eh, arbeten i ja, skolorna som jobbar, eller, eller, eller på arbetsplatserna för de som har möjlighet till det Så är det ju, tunga in i allihopa Nu, veckans shoutout bror! Ja, veckans, veckans ut Du får börja med den den här gången Ska jag börja med den? Ja du får börja med den <laughs> ah, Jag ville verkligen att du skulle börja Varför? för att jag, jag vet inte... Jag, jag, kan inte sitta här och ge typ fem personer då det, det håller ju inte. Det ska alltid vara en, men nu har vi inte Fan, släppt alltså, jag på jag två veckor. Jag satt tänkte på det förut innan du kom. När du mm. satt på det Fan, mm. ska jag veckan veckans tid. Jag har faktiskt ingen aning. Mm. Um, jag kan säga så här, att ett miljöombyte är aldrig fel. Och Vad jag menar med det är att, att känna sig trygg i, uh, i ens tillvaro. Uh, att man är trygg och är på samma plats som man har varit i, i flera år. Flera år, verkligen. Men när man till slut bestämmer sig för det där Jag kan tänka mig när jag efter sju år valde att lämna Fesberg för att gå till ÖIS. Ett miljöombyte är så mycket viktigare än vad man tror för att man blir som en helt annan människa. Shoutout till Lewis Hamilton, min fucking broder! Ja, jag satt och tänkte, vad, vad jäpar han om? Vad snackar han du om? Du vet själv, vi kommer alltid fram till det till slut. Mm. Shoutout till min broder Lewis Hamilton som väljer att lämna Mercedes AMG. Uh, F1 för er som inte har någon koll vad han snackar om. Och det, uh, joinar Ferrari från och med nästa säsong faktiskt. Lana! Inte Rotes utan uh, uh, min systers bästa vän. Uh, okay. Det blev en, uh, en hacky shoutout till Lana faktiskt. Shoutout Lana, shoutout Simon, shoutout Simba. Så Nu fick jag in den. så Nu kommer hon sluta köta på mig. Okay. Vem jag vill jag ge din shoutout alltså. till? Vet du vad, min lillebror har inte den här. så Han kan få den här. Då, han kan få veckans, uh, veckans uh, shoutout. Inte för någon anledning alls, men... Inte för att det är din bror du älskar. Inte <laughs> för att det är min bror! Gabbe, alltid bötfälld bror. Det är standarden mannen. Gabbe bror, jag kommer peppra dig äh, i äh, grow du vet själv. Nu när det är dags för sånt här snart. Ähm, nu. Mm. Vad har vi snackat om nu? Vi har så mycket att prata om. Så mycket, Jag vet inte ens var jag ska börja. Vi har Okej har så mycket så att prata om. När vi ändå snackade om Iran förut. Vi kan gå in på den här Asien-Afghan-uppdateringen. Liksom, um, Jordanien i final. Alla Ordon. Vem hade kunnat tänka sig det? Sjukt. Jag, är så, jag är så chockad alltså, att mm. de är i final. Um, Palestina ja. åkte ju tyvärr ut mot Qatar, som, samma som er. Fattar du att om Iran bara hade gått vidare att det hade blivit våra, våra födelseländer ja. mot varandra i final? Eftersom, sjukt hade varit. eftersom Rami sa i avsnittet att han är född i Jordanien mm. Det har varit faktiskt Men oh, Ordon, vilket jävla mästerskap. Världsklass. Ja, Världsklass, verkligen. Och lyssna... Den här Asian Cup, afcon grejen Varför...? Oh, Avgör grejer att prata om. Varför drog du upp det där, bror? Jag tänker att När du snackar om det, och det ändå är ganska relativt ja. just nu... Och Varför snear jag? Det är inte Iran. Varför? Tänk efter. Tänk efter! Så, så jag, jag sitter häromdagen och tittar på när det trötta Katarlandet tar sig vidare till semifinal man drog den här matchen som de vann idag De möter Uzbekistan gör de Den straffläggningen Aha. kan vara bland <laughs> det hemskaste jag har sett i hela mitt liv Trodde jag! För att bara ett par timmar senare titta på Kap Verde, Sydafrika Och det var <laughs> alltså så här, du vet arabikommentatorn waka waka, <laughs> waka, <sett det."> waka. <laughs> oh. En arabisk kommentator, okay, okay ja Den ena kompetitionen är värre än den andra Alltså det är så Det är bara fullt med memes Det är helt sjukt Det är bara fullt med memes och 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 de här Jag vet om du såg Det var Vilka länder var det Det var Mali mot Ja det var det I slutet Ett par Ja Två, tre dagar senare slutet han blåser av Alltså de håller på att jumpa De Alltså man började putta på alltså det var så här jag tänker vad är det jag ser var bara armane vad tror du upp sån här grejer det, är det jag säger alltså. det är inte fotboll det där det är Och vad det är det kan jag inte sätta ord på jag har inte ord i Nej jag men jag ska beskriva vara ärlig. det där. Det helt... agent cup faktiskt kvaliteten på den har varit det har det varit faktiskt jag blev jätte förvånad faktiskt det har aldrig varit så här om det har varit i Iran eller något annat utav K kanske Saudi, kanske Saudi. Mm. Men Qatar, alltså så här, VM sist... Det är faktiskt inte så illa att använda matcher där. Jätteunderhållande matcher. Det har varit det var de galet underhållande. Inte minst VM 2022, såklart. Nån eh, ställer fråga till mig på Jag tror det var Tiktok eller Twitch. Så här, Dina topp-tre-matcher. så, här, du så här, Alla tre var Barca-matcher. De bara ha! VM-finalen 2022. Jag bara, ja, men... Jag bara nej jag kan typ inte, alltså, det, kan jag, inte det? Nej jag vet inte varför. Jag kan Vilka bara, är dina topp 3 då? Bror alltså jag älskar ju Barça så mycket så att det kommer ju alltså, Men alltså om jag Jag tror det var en barça fråga ja. Det var nog därför någon frågade om VM-finalen 2022. Men om vi skulle säga topp 5. Mm. Om vi skulle säga topp fem. Jag har Barca Real Madrid eh, 29 november 2010. Eh, som mm, jag pratade om, först, om första avsnittet. Den är också ja, min topp top fem. Alltså inte ur en Barca-supporter synpunkt så sett men Chelsea-Barca på Stamford Bridge 09 mm. när vi går till final hade kunnat vara en. Det. det gjorde vi inte, för du, du, har, du har inte sett första semifinalen när du säger så bror. <laughs> uh, oh shit, I got facts bro. Uh, nej, det är väl antingen final 1 eller 2 mot Manchester United, uh, eller båda till och med. Vilken? Ja, jag vi säger det, det vang, är vi vann är det så ju så. två Champions League mot United. 0-9 ja. ja. och, och 11, 11. Det är nog båda i så fall. Oh my god, den 11. Om det är någon annan match som går in som inte har med Barca att göra naturligtvis så, sett, så är det ÖIS-IFK Göteborg i september 2000. Nej, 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 nej! nej, September 2002 när vi vinner med 5-2 på Ullevi. Tänk att jag har varit på Allsvensk fotboll och 40 000 har varit där. 40 000? På Allsvenskan. Vad är det för match? Ice, Varför var Det så mycket människor? Det bara drog folk de där två, tre åren, mellan 2002 till 2005. 2006, där byt på våren, jag tror vi vinner 4–1 där. Den, ah, det var okej, okay, men bro, det drogs folk till de matcherna. Mm. Och det var på stora, stora vi. Ja. Ehm, och sen om en till match räknas in, VM-finalen 2002. Jag menar, den hade ju allt. Förutom röda kort, eller? Ja, den matchen... Jag, tror inte jag det var fanns. två år gammal. Så ja, jag... Jo, jo, jag fattar det, men jag tror inte någon fick rött den matchen. om jag inte 2002? Nej, nej, nej. V uh, nej, bror. Nu, nu. VM-finalen. Ah, 2022? Jaha, oh, oh. jag tänkte få Argentina-Frankrike. Jag, jag, jag tror inte de fick rött den matchen. Jag, jag tror inte någon fick nej. det. Så att, uh, det är väl mina topphem. Vad är dina? Har du någonting redan nu du kan fundera på? Inget jag har i huvudet nu, men 2022, <coughs> VM, si mm. Garanterat. Den 5–0–vinsten, Barca. Garanterat där också. Det, det är några så alltså. För jag är värst. Flamman, tänk att han var på den matchen. Var sjukt. Nej, men Det han är bara för att jag är så stor Messi-fan, jag har alltid varit det. Uh. Jag har alltid följt Messi, han. jag har alltid älskat så Och ni går in i, i Messi-Ronaldo-diskussioner med honom? Nej, går gång inte. på gång, alltså så här... Så jag, jag sagt det är också, så sjukt. Ja. Det måste finnas några Arsenal-matcher där alltså, som är inblandade i dem. Ja, Arsenal-Real Madrid 2006, ja. Den minns du nog inte. Nej, det gör jag fan inte. Vad Thierry Henry gör på Santiago Bernabeu den matchen... Åh mm. oh, herregud! Ja, det var Michael Jordan. Ge honom bollen och gå därifrån, bro Fult. Give, it, give him the jag ball jag är... and get the... Yeah, jag önskar är... alltså, bara att jag kunde se Henry den tiden han spelade i Arsenal. Ja, jag lider med, med de som är födda... Ja, jag fick senare. se honom såklart i Barcelona. Jag vet, bro, jag vet bro men jag lider med de som är födda alltså, efter dig, mm. men också alltså, att ni missar när jag här yoga bonito-eran. VM så, du vet. Vi snackar vi... så, men kan du fatta att folk inte ens har sett Messi i sin prime? Ja, ja. min son. Det är helt sjukt. Nej, men din son är ganska ung fortfarande. Jag tänker på de här, de som snackar om att de som kan så mycket fotboll. De, oh, fem, tolv, 12, men men de som är, är födda typ 06 och, och framåt. Eh, 0, oh, 7, ja, exakt. 06, 05, eller 0, 5, Nej, Om eh, man tänker efter. Vänta. Förlåt. 06-07, de är ändå 18-17-18. By the way, helt sjukt. Damn. <laughs> helt sjukt, by the way. Uh, de lär väl ändå ha sett det sista, eller? så här, Innan I men Det där är ju inte Messi-Messi. Jag snackar om Messi 2012. Ja, du pratar om det? Ah, ja, okay. de, ah, ah. de har ju missat de där tiderna. Han, han och CR det är väl de enda historien. Ah, liksom som inte som har haft en speciell prime. Exactly. Som har haft flera primes i så fall. Det är helt sjukt. Ja, det är ju den. Åh, men jag, jag tänker de här tiderna du vet, när, det här är ju det när Messi, Xavi, Iniesta var tillsammans. När Ronaldo eh, började med Benzema, eller till och med Ronaldo United. Men nej, de har inte sett det. Det är sant. De föddes då. De föddes då. Fan, 07, jag tycker lite synd om då. De föddes men. då, bror. Det är sant. Uh -huh. så, så Folk föddes Folk i våra chatter på Twitch. De föddes när Messi... Det, är det året, året Ronaldo drar in den frisparken eller, mot Portsmouth som går alltså, så. Här, jag säger det är så mycket folk inte vet om så. Alltså. Tänk att jag upplevt Ernie, jag har sett Ernie spela ja, det, det, det har jag inte jag alltså. Sett Ronaldinho Nej, alltså, i jag verkligheten är... spela, verkligheten Ronaldinho? Jag har sett Ronaldinho spela i verkligheten två gånger Fattar du eller? I Brasilien Shit. Fattar du? Robinho har vinkat på mig Brasilien? Ja, alltså i Brasiliens tröja jag. Brasilien-Chile här... Eh, eh, 2007, på Ullevi Vad fan det de här? Eh, VM? Träningsmatch Var när var det VM i Sverige? 1958, ah, okay, det var det något nåt VM? 1958, bror. sport på G, snart folket! Lukas bror! Lucasinho! Kom och håll en eltornado här på plats, bror. Let's go! 2007 mötte Brasilien Chile här. Några okay. månader innan, hösten 2006... Mm. Jag åker till uh, Stockholm och ser... Men jag fattar alla storebror. Ja. Uh, jag och han tog inte ihop, hans äldsta mm. storebror. Vi åkte och såg... Uh, vad heter det? Brasilien, Ecuador, på Rosunda, Shoutout Rosunda, vilken arena. AIKs gamla arena. Men den ofta blir... danslog förut i att och kom och ja, spelade träningsmatcher? De, de, de gjorde en Europagrej, du Europa turné för att Fan att de inte har nu för tidarna. Så fett. Tänk att Brasilien tränade i Stenungsund, sjukt. Stenungsund, ja, det är helt ja. sjukt, man är. Så att ja, man har fått se Ronaldinho spela, bror. Det är helt sjukt, mannen. bandana ja, men... Ronaldinho bror. Vilka oh! grejer. Vad folk har missat, här. Ha. Ja, men sen kommer vi, de här tolvåringarna, snacka om Holland. Och med man bara, stänger, man bara stänger örnen legit rakt av. Man gör det. Man bara stänger öronen. Man, man löser inte det där. Vad är det mer för samtalsämnen? Jag har ett samtalsämne. Du, du, är du, du, har. Mm. du är inte beredd. Du är inte Guess who's back? Back again. Oh, du är inte beredd. Vem? Oh, du skämtar? Vem? Du är inte beredd. Om vad? Krippa is back. Jag såg... Jag... Oh, vänta lite. Jag ska säga så här. Jag vaknade i morse... Okay. Jag vet inte i morse. Jag vaknade ganska sent idag. Jag går in på min telefon. Okay. Det vet som vanligt när man vaknar, man går in på telefon, man chillar i sängen. scrollar. Jag ser Kluu har lagt ut någonting. På sin Instagram. Jag lyssnar, det är något samtal som är likt från Jocke, och oh, han är krippa, krippa. Jag sitter och lyssnar, den här människan är inte frisk. Jag har kommit fram till att krippa, krippa. Han shripa. är inte frisk den människan! Han är inte det, det är något fel här inne. Nej jag säger det, det är något fel i hans hjärna. Han föddes för tidigt, för sent. Någonting fel i den Bå hjärnan. Här ju. <laughs> han, han bara fan också! föddes två och halv månad innan. Nej, det det är nånting fel på den människan. Det, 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 han, det. Jag sa till dig, jag sa i streamen... Jag sa 'Lock him up! Låt honom vara i den där cellen! Låt han vara där inne! Nej, jag, jag, alltså... Den, den, han är, det är något fel på han Det är nånting fel på den människan. Alltså... För er som inte vet vad som hänt Basically, den här situationen håller på att komma igång igen Den dog ut en liten stund där oh, nu okay. börjar komma igång Varför? är frågan. Jo Jag vet inte vem Julia och hon andra Linnea... Vad är skillnaden? ska att förklara det senaste avsnittet men... Jag glömde vem som Julia Julia är... Julia är hans ex som hans... de har barn ihop ja, med exakt, barn. är ja. Nia Så basically, han tog hem Linnea igen, mm. Eller mm. Runt sin dotter när så är inblandad. Och hon har anmält honom för kvinnomisshandel. Och hon fick honom in i... Jag vill mämn mämna där. honom, men jag kan inte. Han ja. var, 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 var häktad? Var han han ja. låg häktad. Och och Jocke jag ringer ja. och snackar, typ. Han säger typ... Han skäller ut honom, basically. Att, “Jag köpte det här huset till dig, elefant, det är bara för att du inte ska ta in hon här, den här <laughs> människan.” Och så har han gått bakom Jocke och ändå tagit in den här människan i hemmet där han har sin dotter. Och han, och han säger men jag att han gör ju vad, jag vill, typ. Eller vad fan han sa. Och jag sitter där... Han är inte normal. Det är inte normal. <laughs> nu till min första reaktion på det där. För att Jag bryr mig inte, som jag sa. Nej, men sist... Sist vi diskuterade det så försökte jag förklara, men jag var inte seriös. när jag försökte förklara För att mm. jag bryr mig inte. Nej. Är ni med? Men missta inte... Ta inte det här fel nu. Ni som lyssnar, jag pekar in i kameran nu. Ta inte det här fel nu, men en svartskalle hade inte gjort så här. Aldrig. En svartskalle hade inte gått Aldrig. tillbaka till hon är du benäter. Det, det finns ju inte en chans att en svartskalle hade kunnat bara... Nej, men jag älskar henne! Hans grabbar hade ju stampat han i huvudet första gången. Bro. En sån här oh, grej ens hade hänt. man och med hans Du tog in den här posten framför, framför ditt barn. Stampade huvud, vet du. Nej, mannen. Alltså nej. Det är en grej. Det är en Putte i blåbärskogen grej Ja, men jag tyckte Undrar vem var det. jag tänker på nu... <laughs> I alla fall. Du tänker på en riktig putte i blåbärsskogen. En sån här som kommer fram till en gymnasiet och sa Du, var är mina fem kronor? <laughs> var är mina fem kronor du lånade här om dagen Alltså, det är så här Den här lavetten, bror... Alltså... Hade det varit den. lagligt hade alltså, det Vad är mina fem kronor? Shit, alltså. Jag vill ha en swish. <röks> <röks> <gås> du också. Den Du har två föräldrar, fattar du? De har inte lämnat varandra, och som och svartskallar bara gör. Och. Det är en svenne-grej, det där. Alltså. Det är en legit svennegrej grej och Arvidsson, men... jag skiter om du blir arg för att jag säger det. För Du är en putte i blåbärskogen bror. Arvidsson är en riktig sån, ja. Putte i blåbärskogen Men vad Jag fattar inte. Jo, men lyssna, så fattar du. Det är en svennegrej det där. Bro. Det är en fall, det är Jag vet inte ens lägga energin och snacka på det, för ingen av oss bryr sig Nej, Och så jag så tror inte att någon som kollar bryr sig, eller jo kan. Är, är jo det gör de De, är, de sitter liv, på datorn och trycker Nej, alltså, FM du måste, du måste skaffa ett liv! Nej, de legit. trycker FM på Youtube-bror eh, YouTube och Angus Youtube <laughs> där är Nej, Om Det räcker, det där. Jag säger bara jag ska få ett jobb, det räcker. Shoutout Arran, har du hört Arran i omklädningsrummet? Det räcker! <laughs> När han har pengar igång, inte shoutout peng. Det räcker! Det räcker peng, ni två, alltså. det räcker. Shoutout peng. Nej. Ja, jo, Nej. Shout Absolut peng. inte shoutout peng bro. <laughs> Det Finns inte en chans att han ska få en shoutout mannen. Jag har, jag har, jag har. Ja, Twan försökte blåsa där. Låt oss snacka om cardi också ja. Okej okay. En grej som hänt, två grejer som hänt under den här månaden redan Det är sju dagar in Veckan Under Black History Month också, för den delen Jag får kolla så på mig? Det är ju Black History Month, vi måste ändå fira det. Jag var inte beredd på den där, All right, let's go Ja, det är The Black History Month men vi kommer från Mellanöstern Ja, ja, men... Jag, jag Mellanöstern history month nej, finns jag vill, inte jag ska komma fram till yes. Mellanöstern history month finns inte för vi är upptagna med att gå in i varandra och döda varandra bror, ja. standarden Men jag vill, varför jag, jag tog upp like history month mm. är på grund av att... vad som hände den här månaden, mm. sju dagar mm. Vi har 21 Savage, mm. och jag tror skulle, Förlåt jag avbryter, jag, jag trodde du skulle gå igenom Martin Luther King och alla de här grejerna men ja, och, okay, åh okay, bro, vi kommer sitta här <laughs> tre timmar avsnitt Ja, oh, Berätta! 21 Savage, för som inte vet, artist Artist, kom på Aiden Ross kom på. Kom in, eller var med på Aiden Ross stream. Äh, Aiden Ross är en, oh, en, en av de största streamers på, på kicka nu. Äh, men ja, ah, en av de största streamers har vi har haft. Mm? Gästar honom på streamen. Så en vanlig collab som brukar vara med artister. Det slutar upp med att de gamblar, de gör massa grejer om pengar, de kör massa skit. 21Savage drar fram ett kortspel. De ska dra fram ett kortspel och mm. den som får högst kort vinner mm. av korten. Jag tar fram ett, jag får S, du får femma, mm. jag mm. vinner. Och de körde typ 100, var det, 10 000 dollar per mm. runda. Mm. Så basically, eh, Tony Savage tar fram ett, kort, ett, kort, kort, ett, kort, ett kortlek, han öppnar upp den, helt nytt. Ger den till, till sin vän som sitter på sidan. Hans vän gör någonting med den, byter ut den eller jag vet fan vad han gör med den. Mm. Ger tillbaka till Tony Savage. han sprider ut korten. Och De börjar ta, de börjar ta kort. 201 Savage och han vinner, han vinner en till, han vinner en till runda, han vinner typ kanske fem runda rad. Så här. Och Ady Ross, han är ju igen Han bara åh nej! Så här, du vet. Han förlorar, torska, mm. torska. Och i det här lag, vid det här laget, innan de börjar köra så ligger 21 Savage, alltså, han Savage back enormt mycket, till kanske 4-5 miljoner. Ja, ah, så var det. Ah, ah. Ah, ah, ah. Eller kanske... Jag inte fan. Nej, men 400 det var, det var 000 var något. Jag, jag kollar inte på hela den streamen. Men i alla fall, så när det kommer till det här kortspelet på de här kortspelarna, det är 21 service tog fram, mm. det är scratches, det, det, det är typ ett streck på varje högt kort. Det högsta kortet, det, det högsta, de högsta korten, S... Äh, du vet, kung... Alla de här mm. korten som är, mm, de är höga. märkta, de är märkta med ett streck. typ. På baksidan. Så varje gång 21 Savish ska ta ett kort, han går ner så här långt ner för att bordet ligger här. Han går ner så ner Han sträcker, ner. Sig, framåt, han sträcker ja. sig framåt och ska leta du vet, vilket kort han ska ta. Om det är kort du inte ser, du bara tar... Och ja, bara han ska hoppas. leta mannen. Helt han uppenbar. satt och letade, och du vet, chatten började märka att det är någonting fel. De började kommentera, han fuskar, han skämmar. Och Aiden Ross fattar ju att han gör det, det går han, han går back typ kanske 120 000 dollar. Mm. går Ross back. Så mycket vinner Savage, alltså Så mycket vinner han mm. mot Aiden Ross. Så det blir så här. Chatten börjar skriva grejer och Aiden Ross vän kommer in och säger någonting, det finns något på korten. Han säger någonting till honom. Är då märker det där då? Och ser de här scratches. de här eh, strecken på, på de höga korten? Och då blev så här: såhär, du vet, vet du vet, har du var, någonsin varit i skolan mm. och någon har baxat någons telefon mm. i typ gymnasiet? Mm. Alltså på, mm -hmm. på gymnasiet, på, mm. i, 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 i omklädningsrummet. Mm. Och den som baxar telefon hjälper dig att leta efter oh, den Han leker den här dumma, oh, vad är den? Ska jag leta med dig bror? Mm. Men han, han har den i fickan. Det var, den ja. det var en sån reaktion, 2AndService gått tillbaka. Han började leta med korten. Ja, för er som, som lyssnar på podden och inte ser, han sträckte sig fram. Det var det jag gjorde förut. Mm. Vissa lyssnade ju mm. inte. Mm. På du, du som förklarar. Jag kom på det nu. 2AndService ja. Ja. leker dum, han bara nej, han, han låtsas som att han inte fattar någonting. Men han mm. är ju med på det här. Mm. Mm. Annars hade han inte varit så där nära korten. Och det finns ett litet klipp i, själva, när de håller på... Öh, Eh, så kommer hans vän och pekar på ett kort medan mm, Einaros inte kollar. Mm, mm, mm. Hans vän, ja, vän ja, sträcker fram sin hand och pekar på ett kort. Mm. Och han tar upp den och han vinner den där rundan. Och då börjar chatten tänka Ja, ah, det är ja, inte fel. Det, den, alltså den chatten måste vara varit pepprad då. Och... Ja, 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 den var helt sjuk. Alltså, det var bara trrr, alltså, kommentar efter kommentar. Och mm. är som märker det här. Tony Onservice drar den här tre, han drar 360 u, uh, uh, u sväng och mm. tillbaka hem mm. Förstår du? Han drog den här han drog mm. därifrån direkt mm. Mm. Reverse Elastic och Re så. Reverse Elastic och drog ja. han på uh, oss. Men till slut så kom de fram till att han fick, han fick sina pengar till slut i oss. och det blev inget skam. Ja, men, men jag har exat dig från hela Atlanta och det då? Ah, det, nej den var fejk den Jaha, det var fejk Det kom fram en, uh, en story ja, din jävla surrogat... Ja det, det kom fram typ... Surrogat, ser ut som Timon i Lejonkungen du också mannen, han är <laughs> pundaren. Han ska exa folk också när han men, försöker gidra med men, dem, hata sånt. När man. vi ändå snackar Alltså det sjuka är nu... Nu efter det 21 Savage gjorde... Man ser hur mycket respekt alltså, fansen, eller fansen till streamers har, hur stor impact mm. streamers har. Mm. Att 201Savage var tvungen att ge honom betalt, att mm. ge honom sina pengar. Mm. Det var den här, uh, han är en white boy, ingen mm. bryr sig. Han kommer mm. mm. vi nej, kan skämma honom var på, på det. Han galet, det är det, som, är det feta, som börjar bli feta med, med streaming -community, är att mm. fan, vi är minst lika som... alltså så här bara för att du är rappare, du är inte bättre än oss. Nej, exakt, jag menar. För de här Aiden Ross tjänar minst lika mycket Nej, pengar. För han, har, som... han hade bara kunnat gå därifrån annars och ingenting hade hänt. Eh, ja, exakt. för Streaming-communityt ja. streaming har blivit så mm. stort mm. att du kan inte göra det där. Nej, bro. Det är, det är omöjligt, Du kan inte. Du kan ju inte, Det är ju, GG, det är ju all internet och Drakes... Och jag och går in på hans och, Instagram efter det, efter det som hände, innan de mm. eh, blev vänner igen. För nu har de löst problemet. Mm. Liksom. Mm. Men innan de löste problemet jag gick in på Tony 1 <laughs> Instagram kommentarer mm. De har gått in i hans själ. De gick Scam in i honom... Och allt för du vet, sånt vet, vill du veta varför jag tror det är så här att de gick in så loss på honom? Nej. Det är för att Tony Savage har byggt upp sin karriär sen 2016. Det har gått typ tio ja, år. Något sånt ja. Ja, och han, han har byggt, upp, och i, exakt, han har och byggt upp den här karaktären. Ja, ja. Att han är den människan, den, den, rap, den personen. För mm. du vet, varje artist bygger upp sitt egna, sin egna personlighet, vem de är. Och och du vet, han var ju den här största gangsterrapparen. Liksom. Mm. Inte, inte, inte att han inte är det, liksom. han är fortfarande den här som han är. Som han, han har ju sin historia. Men det, alltså det, det, det han har byggt upp, så på så lång tid mm. kunde tas ifrån honom så här lätt, på bara på mm. en stream. Mm. Det är det som är livsfarligt med det här nu för tiden. För att en streamer det är inte bara en streamer nu och du är rappare och du tror du är, ha, du, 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 du tror du är him. Förstår mm. du vad jag menar? Mm. Nej, för det, det är streaming community. You're not him, fam! Exakt, you're not him. Mm. Fuckar upp så här och fansen har den här bilden, att du är den här personen, du är, du är gangster, du är det här. Mm. Så går han och scammar en, en streamer. Fattar du vad jag menar? En rappare som har typ ja. Så det blev ju att han var tvungen att betala ja. det. Och jag går i alla fall tillbaka till det här med Instagram kommentarerna Jag ser det Jag går in och läser, jag ser kommentarer som 21 scratches? <laughs> 21, 21 scammer? How many times do I scam a lot? <laughs> alltså, det, var såna, det var såna här sjuka kommentarer. Och jag bara satt och skrattade alltså, i typ 10-5-10 minuter om de här kommentarerna. Jag tänker på det här med memes, eh, hur allting kom till, du vet med de här no problem? frågetecken 12 år sedan, typ 2012, det var då memes började bli mm. en grej. Till idag vad memes är, alltså ah, det, nej, det, det är det bästa som finns. Just, speciellt Jag lever Twitter. för det där Speciellt på Twitter. my god. Är... Nej, inte Twitter. Vet va? Nej, he nej, hell no! Twitter har de bästa memesen. Twitter... Du kan inte säga Twitter längre. Varför? Xen. Du kan inte... säga X. Nej Hell no! Det är klart du ska säga... <laughs> det är klart du ska nämna det som Twitter. Okay. Du kan inte prata om Twitter utan att prata om... Om? Elon Musk. Om? Jag, för som lyssnar, jag försöker stirra på honom nu. Du kan inte prata om, om Twitter utan att prata om vad om Twitter bor. har blivit för plattform ja. till att du inte behöver gå in på vissa sidor längre, för mm. du har... Ja, i alla fall. Det räcker. Det räcker. Hoppa in lite med kameran. Det räcker. Ja. Twitter är fullständigt. fullständigt. Det fall. räcker. Det, Det räcker. Vadå? I alla fall. Men bror, Twitter. I alla fall, vi ska ta, vi ska ta upp, och, ska ta upp ut från det ämnet, för vi har mer saker att snacka om om detta. Efter den 201 Savage situationen. Men bro, Twitter... Oh, ska, oh, sure. <laughs> Efter den här 201 Savage situationen. Jag vet inte om du vet om detta. Kanske haft koll på Twitter för det är överallt. Mm. Två dagar senare. Playboy Kari. Vet du om det Ja. Artists. En av de största artisterna som vi har. Mm. Han är den mest overhypade artisten i my opinion. Mm. Jag gillar inte hans musik alls. Mm. Ja, jag tycker det är katastrofmusik mm. Han har vissa låtar som är okej, okay, mm, mm. men den hypen han har, det, det jag, tycker, jag fattar inte varför mm. Han låter som Antoine som gråter typ, fast på en värre nivå Antoine är tung nu för tiden Jag gillar bror <laughs> Antoine, är Antoine, jag gillar Antoine, Men i alla fall. Playboy-Karim Vad skrattar du? <laughs> bror, bror. Antoine, Antoine 2.0 eh, jag, jag har inte en faktiskt. enda, lyssna nu börjar, men Jag har lagt ner Gangsterappen jag har lagt ner den för länge, så jag, lys jag lyssnar inte på det längre. Varför? Inga kommentarer kring varför. Jag pallar inte med skiten längre. Det är samma grej och jag orkar Antoine Men Antoine 2.0? Antoine, antoine messi är messy, han är tre primes. Han hade Antoine Ant Det är Den katastrof... När han var ja, Roby. Fy fan vad bajsig den var. Nej, den men bro, nej, var... Ändå. Nej! nej, jag, nej. Vi, vi ska ha den här diskussionen lys med Baron Brando Lyssna. på den här podden om dag. Och Snacka om det här, för de, snack, de gillar musik och de snackar om det där hur ah? mycket som helst ah? Den där Roby, nej! Ja, men han rappade i alla fall, ah, det fanns ja, ett men, budskap ah. Antoine 1.0 det var ju den där. Grutta, uh, grutta. Men gruttade. det var fet också! No. Vet, vet du grejen med den med Ant Wan-grejen? Det grejer. räcker! Lyssna, jag hatade den från vad, början Vad var bra med det där? grät i varje låt, jag, jag vet, hatade ens att höra Rebecka gråta sådär bror, vad menas? Lyssna, de, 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 när, de väl, när, väl, när han väl var igång med det, jag tyckte inte om det Det räcker! Men efteråt så började jag märka, jag bara damn! Det här var ändå fet, ah, Det är deep lyrics och sånt. Här. Ja, men nej, jag, bror. Jag, vet, jag, catch, jag vill att jag jag slut med Becka en miljon gånger. Hon har inte ens gråtit så där som man gjorde 1,0. Vi ska inte 2... dissa Antoine nu, för han är tung. Han är fet. Antoine. Men vi bäcka istället. Bäcka, bror. <laughs> men Antoine 2,0... Det är nästan så att man känner ibland att man hade kunnat lyssna på låtarna. Men jag lyssnar fortfarande inte på låtarna. Bro. Men mm. eh, för mig Antoine, 2, 0, är 2,0 är 2,0 artist. Mm. Oh, den har Antoine nu. 1,0. Antoine Antoine Roby, men... han var bara en svartskalle från, eh, från, från trakterna som, som, bara sin, som bara gjorde sin grej. Ja. Den där låten när han... Bollen... Eh, Spelar aldrig bollen. Jag kommer inte ihåg. Det var... vet, vet var... Inte shoutout Eddan. Oh. Tillbaka till ämnet. Playboy Cardi. Eh, Playboy Cardi. Han kom till en Stream mm. Få dagar senare. Eller innan han kom till, till streamen. En Ross tweetade ut att han betalar 2 miljoner dollar mm. 20 miljoner kronor mm. att få Playboy Kari att komma till streamen. Okej? Okay? För streamers betalar inte för rappare som kommer dit. De behöver inte det. De har Nej. så mycket tittare de har så mycket influens. De behöver, kan inte behöva göra det. Exakt. Och Inrosco ska kunna få Playboy Kari till streamen utan att behöva betala de mm. här. Artister bygger sitt, sin egna värld, sin egna fantasi, sin egna... Sitt egna eh, ska säga? Sin egna image. image. Sin egna image om hur de är. Och den här Playboy Kari är så här Stay lay low, ingen ska veta vem jag är. Eh, eh, nu för tiden, han har utvecklat den här, mm. här typ mm. vampyrgrejen som han leker med, eller liksom håller på att han är så här, någon typ av vampyr. -typ. Jag vet inte, han är fett skum. Han är riktigt weird. Jag säger till dig, Playboy Kari är så jävla weird. Varför kollar du han på mig? Ja, vad menar han, man? Nej, han, hans image är såhär vampyr, så här, det ska <laughs> vara mörkt. skumma... Ja, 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 jag svär! Han är the, the vampire, typ. Alltså, <laughs> det ska vara mörkt, det ska vara skumma kläder, det ska vara mask, det ska vara de största bootsen som är upp till knäna. Det ska vara trosor på. Det, det så blir 1.Cuz och Fröken Snusk och sånt. Fröken Fusk, by the way. Oh, I det. alla fall, så... So, och du vet, fansen... Han, han har den mest lojala fanbasen och en den stor fanbase. Så är Ros går live. Han har ut två miljoner cash och en Ferrari till Playboy kari för att komma på streamen. Ger han han en, ja. en bil? En Ferrari, två miljoner... Eh, två miljoner like, eh, och en elsparkcykel som är överallt, <laughs> eller? <laughs> I alla fall. Så två miljoner dollar, en, en bil. bil, en Ferrari för att få honom på streamen. Jag tänker, okej, okay. vet du vad? Men igen, jag tror inte det är från Aidens pengar. Det är från Kick, det är från Steak, mm, det är från Eddie, mm, alltså Från som bolaget. Äger, de, de erbjöd Aiden Ross här, lägg de här pengarna för att få en stream, för att få nya ögon på plattformen, mm, för att få, mm. för att få Tror, den att växa. Tro fan det är man är. Mm. Ja. En investment! Mm. Fast lite överdriven investering, till två miljoner dollar. En serrari bror! Ja, i alla fall räcker, Så man tänker okej, okay, en två timmar stream, perfekt. Jättebra för Aiden, jättebra för communityt, jättebra för alla. Jättebra för uh, Playboy också. Mm. Och, och så berätta så, vad han är så, gör. Så ska jag komma med ett album snart också. Mm. Så för det första, Aiden Ross väntar i sex timmar. Detta igen, två dagar efter 21 Savage-cammen som Aiden Ross gick igenom. Han kommer till Aiden Ross, äh, nej! Aiden Ross flög över till LA. Okej? Okay? Han tog flyg dit, att jag den här streamen. Playboy cardis team ville ha dig mörkt. De ville ha en speciell ställe, som de sa till honom vart du skulle vara på. Mm. Okay? Mm. Han bite, han går dit, han löser setupen där. Han är där, okej? Okay? Han får nog vänta i sex timmar. Han kommer dit till slut. Eller nej, han kommer fram dit och sen mitt i allting så avbryter han det, han, han vill inte komma längre. Han, går, han kör iväg. Någon i Aidens team ringer honom, Aiden visar väskan, väskan med pengar, med två miljoner dollar. Jag vet inte om det är två miljoner i den, det mm. ut som det ser mm, mm, ungefär Kanske mm, en miljon. Mm. Han tar upp väskan och han visar den streamen. Han bara 'Här är cashen som du skulle kunna ha ifall du kom hit'. Han vänder, han kommer tillbaka. <coughs> playboy car, han kommer tillbaka. Hans team vill ha en speciell låt från Playboy Kari för att han skulle komma in i walk-in. Mm. Äh, man tänker att äh, han sätter på en låt, han kommer in, han har mask på sig, du ser inte hans face. Han har på sig luva, han har på sig svarta kläder överallt. Kommer in. Dansar. Nästa. Jag tänker okej, okay, han vill ha en till låt. Okay, nästa låt. Sätter på en till låt. Han sitter och dansar i tio minuter. Han och hans team och Aiden bara står där som ett mongo. Han vet inte ens vad han ska göra. Okay? De står där och bara okej, okay, ska vi starta nu? Musiken stängs av. Efter att musiken stängs av... Den här vanliga, sätt dig ner och snacka nu. Han wow, no, har 500 000 pers In i sin stream. Mm. Det är rekord på kick. Mm. 500 000 pers, tänk dig, att ha 100 tittare på kick eller på twitch, det är tyvärr bra. Mm. Att ha 500 000, Nej, det, är, helt det är knappt möjligt. Det är, sjuk, det är knappt Mer än 20 hela Göteborgs äh, Stads Det är knappt 20, 000. Det, det, det knappt 20, 20 twitch streamers som någonsin har kunnat klara av det där. Mm. Det har varit historia liksom. Så här mm, mm, mycket. I alla fall. Så han kommer... Där, han börjar, eh, börjar fråga honom frågor. Han sätter till dem “Ställ upp” typ. Sånt. Mm. Så säger, han är jätteweird. Det slutar med att Ross, han vill ge honom pengarna för att vet, såhär, break the ice. för att komma igång och börja snacka lite. Han bara “Här är cashen”. Okay. Han tar cashen, han ger dem till sin assistent eller fan det mm. Hela hans team ser skumma ut. En ser ut som... Eh, jag vet inte ens gå in i det. Mm. Hans team, hela hans team ser skumma ut allihopa. Han ger honom en kram, han säger typ fem oh, ord Han säger typ 'thank you', 'thank you', 'love you' till, till, till chatten till typ, fans, fans, sina fans Aiden oss frågar honom typ två frågor, han iggar dem helt Han svarar inte på frågor, han bara how's your day' Han svarar inte på det Han säger några saker, han säger 'follow Aiden på, på kick' bla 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 Sex minuter in Playbookarton, han drar ut på tiden Jag tror han drar ut på tiden medan hans assistent räknar cashen Så han drar ut på den i sex minuter han är där och efter att musiken stängs av, i sex minuter, minuter, Efter det, hans assistent kommer tillbaka. Eller han kommer tillbaka, han får man, man fattar att det är någon som säger någonting mm. tror jag. Och så säger han Alright, thank you. Uh, 2024 music. Uh, I love you. Uh, back to the studio. Sex minuter in i streamen, han drar därifrån. Och det här är vad jag säger under Black History Month. Två scams på Aiden Ross Jag vet inte, jag tycker det är tyvärr fel det där. Det är fucked up. Och tror du inte att det händer samma sak med det här communityt? Mm. Alla går in i oh, Playboy Sten Carden. Stenhårt mannen. <clears throat> Och vad händer då? Dagen efter Playboy Carden ringer honom Facetime. De pratar Facetime. Part 2 kommer, kommer snart. En riktig stream. Mm. Mm. Nu måste han göra upp för det. Fattar oh, du? Ja, ja. Det är här, communityt har blivit så stort. Fett. Rappare kan inte göra nånting åt Nej. det fett. Fan vad fett. Du? Fan vad fett. Men så här om du, ska ta, om du ska ge någon pengar... Aj, det, det, det är färre om du ska ge någon artist, stor artist för att komma till din plattform och få in de här tittarna. Mm. Båda vinner ju på det. Mm. Om du gör en poäng. okej, okay, ge dem pengar men du kan inte ge dem pengarna innan jobbet är färdigt. Nej. Som att om jag ska ge dig pengar för att komma på den här podden innan typ igår, kom på podden idag. Då har du redan fått pengarna, varför ska du komma? Exakt. <laughs> jag, jag har fått mina pengar, vad var ska jag komma för? Det är Fan vad inte. sjukt. Man. <kör> under Black History Month också. ja. Så folk har ingen respekt. Man. Ja, så med det att säga att det här är ett ämne som har pågått nu under de senaste, senaste sju ja, dagarna... Men, ja, ja, exakt. En vecka någonstans. <kör> Ja, Den här veckan. Oh, oh, vad Har du någonting att tillägga om det? Har du, vad har du fått få tankar? Det, här, det känns som att deras personligheter... De kan visa vilken image de vill, och ändå kommer de tillbaka till... Sina rätta färger och vilka de verkligen är. Mm. I slutet av dagen. Det är helt sjukt. Man är, hur fan kan man ens bete sig sådär? Fördröja tiden så att hans pendlare där ja, bak det, det, det är så du, det är så du kändes lite. Nä, Sex minuter, han sa fem ord och gick alltså, därifrån. Så här, hur dum kan du vara bror? Och Du marknadsför ju dig själv när du är där inne. Mm. Du marknadsför dig själv och det är det här du vill visa upp. Oh, för är han, han marknadsför sig själv för den här... Du vet, den här pratar inte så mycket, ja, han gör det inte räcker. det här. Och, och jag tror att spel för Jag tror den här Den här situationen där att han var med, att, det, att han gjorde det han gjorde, Jag tror det där hjälpte att bygga på den imagen, att han inte är den som snackar, han är så här lite laid back Såklart bror, men jag menar, mm. när en sån här grej är så uppenbar att han beter sig så här, mm. det är ju inte direkt bra eh, nej, nej, nej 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 exakt. Nej, exakt. Det var med det är fan inte mannen, här. Ja han, han är inte den här uh, gangster som han är, han är bara en asshole. Han är bara direkt en asshole efter, efter skallar, när han är har gjort såhär två dagar innan också, det är helt sjukt bror. Är ja, helt så det är det, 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 det som pågår ingenting. inom streamingcommunityt, mm. eh, vi kan ändå mm. upp det också. Och kick framförallt, i ju den. Kick och eh, fan vad jag tänker på den gången. Rami, fick en idé. Ja vi har tagit upp den på, streamen, på podden innan. Fan vad fett det där var mannen. den skulle gå live och kolla på fotboll. fotboll. Kolla på fotbollsmatcher och prata om dem i en livestream, Bra, i en chatt. Åh, det hade varit så skoj. Men nu eh, kommer vi göra det i verkligheten jag och han istället. Det är, det är så. så roligt för att Uh, här är det många som, inklusive mig, har varit vana, bror, av att se dig live och höra din röst åtminstone fyra gånger i veckan. Mm. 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 Du får ju inte folket längre. tar jag får det istället. <skratt> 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 Från, och jag sa det här igår till uh, Flamman, tror jag. Eller, ja, jag tror det var Flamman. Från att se Rami en gång om året ja, det är helt sjukt. till att se honom fyra, upp till fem gånger i veckan. Jag ser det mer med, med, med min familjtyp. <laughs> vi ser varandra fyra dagar i rad men jag tror det där hjälper. Och sen en lördag också. Ja, exakt och det där hjälper. fem gånger i veckan. Och det där 100%. kommer hjälpa hur mycket som helst på podden bara. 100%. Vi kommer share, hur säger man share the same moment. Ja ja, 100%. Och diskutera det här på podden definitivt. Och jag önskar idag att jag var på bättre humör redan innan podden så att vi kunde Shine bright like a diamond oh, det, Men... känns, det känns lite lågt här Jag har en känsla med energin här som ändå lite... Är sned, och Det är ändå förståeligt, hundra procent Det är, jag är ju sned, så. de skämmer ut sig Man spelar ju inte bra försvarsspel i Iran Jag ber, diskuterar Nej. den matchen, till direk, de som inte har sett den matchen Till de som inte har sett den Jag kan säga så Vi ska hela tiden diskutera mina matcher som går dåligt mannen! Men vad vadå Jordanien gick ju till final! Fuck Arsenal vi till sju matcher i rad! Vänta Arsenal! Ey! Liverpool-fans! är det är Liverpool-fans! Just det, tack för att du tog är. upp det! Abba. Det räcker. 1-0. 3-1 Arsenal i Premier League mot Liverpool. Det var så jävla viktig match. Och vi löste det. Och, och Martinelli är bäst på plan varje gång han möter Liverpool. Han älskar att möta Liverpool, jag älskar att se honom möta Liverpool. Jag älskar att se Trent starta och Trent få, få i sig. Ah, det finns inget bättre. Jag älskar bara att se Martinelli på den där för jag som inte ser han gå härifrån, jag sitter här själv Jag älskar att se Martinelli utmana mot, mot Trend Jag älskar att se Saka göra mål Jag älskar att se Jorginho spela... Fortsätt! Okej... Fortsätt Wow! Så med det så vill jag säga... Liverpool-fans! Talk now! Talk now! Jul, vad är det här för gammal jävla... Are you done? Nej. Okay. 3-1. Vilken jävla match! Till, alltså, jag måste säga så såhär, vi vi jag tror vi har det bästa försvaret i hela, i hela ligan. Vi släppte inte in mål mot City, vi släppte in ett självmål mot Liverpool. Vi lät, vi hade, hade de ens en farlig, farlig chans som de skapar själva? Jag tror inte det! Nej! Och jag tror ifall vi kan hålla detta så har vi en chans att komma långt i ligan och vinna den kanske. För City, okej okay, de ligger före oss. Men, och Liverpool ligger också före oss. Men, det är långt kvar, det är, lång, det är lång tid kvar av ligan Det är lång tid kvar sitter. står där som mästare bror, det är lång tid kvar jag kommer inte, nej. Bror, jag har diskuterat Premier League för vi vet ändå att de ändå kommer lösa Bror, de har en A-trupp, de har en B-trupp och, och en C-trupp <laughs> i, i A-laget bror Okej, okay. tillbaka till Iran-matchen då <laughs> Vad smutsig <är laughs> du <laughs> Vad smuts är! Vad smutsig du är! <laughs> Som Nej. casual... När som vi skulle kasta hat på en lite, då byter han ämne. Det var det smutsigaste jag varit med om. Så, som, jag måste säga, som casual, på den Iran-Qatar-matchen, matchen, det var en riktigt jävla underhållande match. Det var det. det var oh. fram och tillbaka, det var så, jävligt försvarsspel så, av så, båda så, lagen. Och så, och så, det var sjuka mål, det var en pallbissa, se, långskott från KVFC utanför... Förlorar fl med 5-0, man Och så är den matchen igen. Usch! Nej, mannen. <laughs> jag rev mig också! <laughs> jag rev mig på pekfingret, för, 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 oh. för er som lyssnar. För er som lyssnar, tappar micken bara. Så det När jag är arg, nervös, eh, spänd, så står eller... Att jag ens kan sitta här, det är sjukt, för jag vill stå upp. Eh, så kan jag inte... Jag kan inte sitta stilla, eller stå stilla. Mm. Så att det är därför allihopa, jag har under hela den här inspelningen som nu är runt 50 minuter inte kunnat sitta stilla i mer än... Ja, oh, kanske under Playboy Cardi-historien, ja. tror jag. Uh, jag har problem att sitta still idag, för jag är fortfarande arg efter Iran-matchen. Jag, jag, jag kan bara sammanfatta det så här. När man är det bästa laget i den här turneringen och i en semifinal, såklart, som är en stor match att spela, inte kan producera Uh, effektivitet. Det vill säga, Iran hade så många chanser att kunna sätta, uh, sätta ja, bollen på. Men, och, och Det här kommer jag och han naturligtvis prata om med våra spelare i GVFC Det spelar ingen roll hur många chanser vi har. Fuck och det här pratade jag om i pff, måndags eller tisdags med någon av grabbarna i som Jag sa det spelar ingen roll. Alla bara, varför säger du så? Det handlar om att jag mål. Ja, det handlar om att mål. Men fucking släpp inte in mannen! Ja. Släpp, släpp inte, släpp inte in. in! Det är det viktigaste. Det spelar ingen roll, mm. Går hellre därifrån med 0-0 än en fucking 0-1. Mm. Eller 1-2, eller 2-3, eller vad resultatet är. Släpp inte in mål. Det är det det handlar om. Och när du släpper in tre mål mot Qatar, skyller er själva, mannen. Ett av målen var tvärsnyggt. Akram Afifs 2-1-mål. Afif, det är världsklass. Man än kan ändå. prata om oh, passivt försvarsspel, Rami Rezaian och Janne Öqebacken där. Han ska upp och tidigare och så här. Mm. Men ett, alltså, 1–1–målet ett, ett och, och det här trötta jävla 3–2–målet. Vad, vad är det ens? Oh, ja, Iran fick en straff, såhär. Man kan säga vad, vad tycker man du om vill det. Alltså, jag tycker att när handen är här och den tar på hand, det är aldrig in till Engelska kommentarer pratar om den är in till kroppen. Hur är det här in till kroppen? Det är bro? inte in till kroppen, men jag tycker kroppen. Den stör inte så mycket egentligen för den det alltså var på väg mot hans ansikte. Jag, att den, jag tycker inte det. Jag, jag tycker den var det. på väg mot mål. Jag hade blåst där också. Det. Jag, och du, vet, du känner mig. Jag, jag skiter om det är Iran eller vilka det ja, jag är. Jag hade blåst. Jag, vet, men jag när, har blåst såna straffar. Du har det. Ja, jag har men det. När, när jag såg den först så tänkte jag att ah, det där är straff. Sen kommer den här varuprisen och lägger de här uh, slow motion-bilderna mm, mm, mm. och lägger hur den kommer mot hans... På väg mot hans ansikte men lyfter mm. upp handen han lite. Han vrider bort huvudet. Han vrider bort det. huvudet. Och, men han har ju händerna redan på huvudet innan. Mm. Jag vet inte ens vilken situation han har den så i. Mm. Men sen han tar ner sina händer och ser bollen komma. Han vrider ansiktet mm. och täcker Jag vet. med händerna typ. Lite utanför, ansiktet, lite åt sidan av ansiktet. Mm. Och Jag förstår att han blåser straff, men jag tycker så här, lite billig straff. Jag vet. Men ändå förstår Jag att han blåste straff. Det där. finns jag... aldrig någon tydlig regel kring hans det... Eller tydlig tolkning kring handsregeln i straffrånoget. Det är som det är. Vissa domare blåser straff där, vissa domare där. Det är fria där. Oavsett liga, oavsett mm. turnering, alltså om det är mästerskap, landslag, vad det nu är. Det är så. Vissa domare släpper den, bror. Vissa tar den. Um, så är det. Men uh, det spelar ingen roll uh, för mig. För att Det jag är arg över är IT, ni gjorde inte mål, men ni släppte in. Ni mm. släppte in 13 mål. Nej, det där försvaret var för jävligt. Mål, två touchmål också. Ja. kan man ju prata om otur. Mm. 1–1–målet går ju på touch över målvakt. Ja, det var Och 3–2–målet är ju en touch som mm. hamnar hos han där. Eh, det spelar ingen roll. Det är ju fortfarande momenten innan som ledde till... Och den, Det som blev touchen Det touchen... 3–2–målet. Jag trodde det var offside först. Alltså. Jag också Det Det såg Så ut som offside–galet. Vet du vad eh, 1–1–målet påminner mig om? Vilket den mål. som gick över ja. målvakten. Uh, när Barca förlorar förra hösten, uh, Champions League innan VM. Okay. som VM gick på hösten mm. ju. Eller ja, uh, jo men det är hösten. På um, gick ju vi. VM var ju på vintern bror. Ja men november, december. November ja. är ju höst. Ja ah, jag fattar. Uh. Uh, det är när Barca förlorar mot Inter på <coughs> samma plan mm. uh, Chalhanoğlu är den enda ah, som just det, just det, gör just mål. 1-0 ja. tror jag de vinner. Mm. Uh, det är att alla tre mittfältare var framför han i, halv, alltså, i halvcirkeln. Mm. Och det är det som är problemet. Dimarco har haft bollen på, på vänsterkanten, tror jag. Sen har det blivit ett inspel. Om jag inte minns fel. Om minns det var inlägg och retur till honom. Men det är också så här hur kan man vara så passiv, mannen? Hur kan mittfältare vara så passiva och bolltittande? Speciellt när motståndarna har bollen utanför sitt eget straff. Mm. Backlinjen är en sak, Backlinjen kommer alltid vara en sak. Ja. För de måste vara där framför målvakten. Men jag hatar det när mittfältarna är inne i boxen i försvarsspelet. Det är bara ett jävla oturmål. Så är det. Det är fotboll. Ibland måste man ha tur. Turneringar. Speciellt turneringar. Du måste ha tur. Mm. Du måste ha tur med vare sig det är straff eller... Och de här är... röda korten också. Ja, men ta hur Iran ja, ja. ut Japan, till exempel. Ja. Det är en straff i 93, bror, som, som är dåligt försvarsspel av Japan. Mm. Men det är också tur att Iran får den, bror. Är du med, så, det är så. Det här är lika och sen De här röda, röda korten också. Jag fattar inte varför, att i den situationen som ni, ni behöver ett mål och att han drar på sig den där röda kortet i mm. slutet mot vem var det? Afif... Mm. Så lite onödig situation också. Ja. Du kunde bara springa med honom ja. där. En det, det är en dålig vinkel. Vet du varför? Om du bara följer med honom där, han kommer hamna i en dålig vinkel. Jag hörde. Där slut. Vet du varför? Ja, vi spelade med fem forwards på plan, bro. ja det också Han tog in legit fem forwards den här eh, andra halvleken totalt. och Jag tror det där fuckade upp när Irans bästa, i princip, ytter... Eh, Mehdi Khaidi, heter han. Han fick inte ens spela. jag fattar ingenting Jättekonstigt. Ali har är också en ytter som har gjort jättebra. Han fick inte heller spela den här matchen. Jättekonstigt. Spelar in Reza och Sharyar. Nästa ja, ja, ja. ja. stämmer. bror. i alla fall Men det är jag säger jävligt intresserande match. Eh, underhållande match. Mm. Och då eh, har vi Qatar mot Jordanien mm. i final. Som är på lördag, mm. efter vår träning. Mm. hej Ordon! Följen. Mot kvällen. vad Är det, det 17.00? Nej, det Är det fyra? Mm. Hej, Ordon! Jag har och kommit kolla jag kommit kolla matchen. Hej är ju Donjan. Kommer du inte kolla matchen? Bara. Nej, varför? Vi har ut, vad ska jag kolla? Jag det är en någon. sån grej, bro Det är en sån, sån är grej. Så. Jag är sån, det är en sån grej. Om vi inte är med, vad ska jag kolla? Så om för... om Barça åker ut, du kollar inte vidare. Alltså, jag menar om det är Champions League, det är klart jag kommer kolla de matcherna. Det är en helt annan femma, bror, men jag känner så här, varför ska jag ens det, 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 kommer ifrån, det kommer ifrån så många kuppor. jag har spelat med mina lag jag har tränat, bror. När vi åkte ut stannade jag kvar och kollar. Det är en nej, annan nej, femma nej. såklart för nu är du hemma i tv och så men det är så här, varför ska jag kolla, bror? Du vet att eh, liverpool men jag såg den inte. Segelfinalen 2019? Han? Nej, kolla inte ens. Ah, Varför ska jag kolla? Chelsea-City 2021. Jag tror jag kollade till halvtid. Jag har inte ens Guardiola. Så här. Vilken match var det? Chelsea-City 2021. Ja. Ja, jag kollat inte den heller. Varför? Kolla halva. Jag pallade inte. Varför ska jag kolla? Det intresserar mig inte. I Guardiola. så? Här. Nej, Jag tänker bara att det är Champions league nej. Jag är bara arg för att Barca... Är du yes, när, när mina lag inte går vidare och framför lag inte kan bete sig heller, och spela ordentligt, som Iran idag till exempel, Som Barca under covid. Oh, Covid-19, Barca. Åh, oh, gud. Vad hade hänt om ni inte hade Messi där? Det är helt sjukt. Alltså, Nej, jag, jag tänker på det ibland. Det den, den där, året, där elvan, jag har den, jag har den bilden kvar i mitt huvud. med typ Oskar Mingesa, Ilyas Achomach, eh, Abde Ezzalzoui. Eh, eh, och det där mittfältet med Nico Gonzales. Alltså, Brett Waite på topp, du oh, vet så här. Ja det finns en bild, jag ska försöka skicka den till dig hur hur, hur...? hur satt man och kollade på det där? Varför älskar man den klubben så mycket? Men det är och, samma sak när jag ser de här Du vet laguppställningarna med Arsenal oh. De här Mertesacker, fucking... Ja oh, bro, eh, vad är det? Nej det finns, alltså det är vissa som jag bara kollar, fan vi var in the trenches som man brukar kalla det also, In the Vi hade bara Alexis Sanchez och Özil mm. som var de enda mm. på plan som ens gjorde Det Tio walkos som var helt katastroftyp Özil's prime by the way, så jävla bra fotbollsspelare oh. så det finns inte helt skjut. Och Alexis i Arsenal, den credden, oh. jag skiter vad de säger Jag vet den diskussionen mellan Hazard och Alexis Sanchez Det räcker! Jo, det räcker. förlåt men alltså... Det räcker, prata inte om Hazard efter det han här om dagen också, det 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 finns sa häromdagen också Vad sa han häromdagen? Du skojar med mig nu va? Nej. Eller påminn mig, har jag missat det? Eller har jag glömt? Cristiano Ronaldo was was a good football football player, but football wise I was better. Vänta va? <laughs> no way att han sa det där Vänta sa Hazard det där? <laughs> Nutella b sa det där ja En kille hey, som är fucking fetare hey, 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 än hey. mig Hazard, men... jag vet att du inte kollar på det här men om du säger detta och kan svenska Du var inte ens bättre än Alexis Sanchez i <laughs> din prime <laughs> Okej? Okay? Du var inte ens bättre än Pedro i <laughs> din <fucking> prime <laughs> Du var inte ens fucking bättre en, än Theo Walcott Bror, but... en period i Chelsea hade han som var tvär bror. Ja, ja, ja. men, men, men helt ärligt, de, det var en period bro. Den perioden, jag bryr inte, nej jag är seriös nu, Alexis Sanchez hade en bättre säsong, eller en säsong. Bättre, bättre prime än alltså, en, en Hazard. Jag tycker det, och, och de, som inte, de som inte håller med, <laughs> är wise, inte I was better. De säger så! Hey, hey, yeah. Jag säger det, Hazard, äh, jättebra fotbollsspelare men fucking hell. Som svartskalle från Molenbeekeri, Bryssel om nåt. Har du sett det där klippet? När de nämner Vinnie Junior till honom. Vinicius. My kids. Han trodde han han om Junior. måste vara klippt. Eller klippt? Säger man du måste vara klippt. Det måste vara editat. Det räcker! I love my kids och sånt. Man bara. De <laughs> säger... What do you think about Vinicius Junior when he celebrated Celebrate? like you? Ja. Like you. Oh. Och han fattade som junior, för hans son heter ju ja, Junior. Han, det måste vara Junior, ja. Han tänkte han på honom. Han hörde inte att han sa... Det nej, det går inte. Oh. Han, han, han hörde inte att de sa Vinicius Junior. Så nej, han han måste tror att miss satte. han missat det. Han bara... Yeah, sometimes he... drinks Han drog en kantonör. Oh. Oh, han drog en <laughs> kantonör, oh. ja. Oh. Oh. <laughs> och du vet, när jag satt och kapade den, jag dog. Men så tänker jag, vad fan... Varför rättar de inte honom? De bara satt där och lyssnade. Och bara. Mm -hmm. de, de ser bro jäpa off och voice-cracks ibland. Nej, men inte, uh. alltså, så här. Han jäpade men han, han missförstod frågan. Men de som ställde frågan bara satt där och lyssnade. De bara Låt han, det här att det. Låt han skämma ut sig. Alltså, det var så jävla roligt. I love my Ni kids. Som bara... Ni som inte har sett det, sök upp Ronaldo Vinicius Jr. Han junior, eh, blev någonting. Rodrigos pappa. Och sånt. I Ni kommer hitta kids. den. Och Den är så fucking rolig. Rodrigo alltså. föddes 01. ser var typ 15. Dosen. Nej, det kan väl inte ha varit. Jo, 16 var att det är två år äldre än mig. Helt sjukt. Tänk att det är två år mellan mig och ser. Oh, Återigen, shoutout Moshy. Tänk att Moshy är född på Messis födelsedag. Oh, det där är klass oh, grej, faktiskt. Ej hittat på, jag på allt. Inte hittat på. Jag svär. På så, på. Jag svär. Är så fett. Men oh, nej, det där är helt... Uh, <coughs> både det och hazardgrejen. Oh. Football wise, I was... Nej ibland jag vet jag inte vad de här fotbollsspelarna tänker. Alltså. Det, det, det är så. Bro, Hazard är fetare än mig, mannen. Och det enda han har jämfört med mig det är ett hårfäste, bro. Det är den. Han där A-star barben, han där araben, han gör sin grej med Hazards han gör sin grej galet med Hazard. -sibbe. Hur kan du säga att... Hur Vad du... var det han sa exakt? Uh, Christian... Oh. Christian... Prata om det, jag ska leta fram den. Cristiano is a greater player than me men <laughs> i termer av pure fotboll, ärligt talat, så tror jag inte det. Ja, det där är sjukt. Det där är det dummaste jag har hört. Han bara, bror, carryade the lill, du vet. Fattar du? Bro, carried Lille. lill. Han carried Chelsea också. Det går ju att diskutera det. Bro, carried Lill till att börja med, ah, definitivt. Lille. Speak, oh, han carryade Lill i Frankrike. Då. Men blood carryade Sporting, he carried, carried United, också? Real Madrid... Vet Portugal, också? Juventus... Vet du vad Hazard carried också? Al Nasser till... Nej, nej, nej. Han carried <laughs> i Real Madrids bank. Nu börjar han Du vet att jag inte kommer gå in i Messi och se diskussionen. Har, har, har du någonsin funderat på varför jag inte gör det? Nej, jag tänker på att... Du vet det. redan att Messi är den bästa... Och jag fick in den en tiktok live en gång, jag svär Det enda så här... man får på tiktok live är alltid motargument Det här jag är vet, första gången på internet jag fick alla hålla med vad vet du vad du så? Vad De bara pratar om Messi i CR, och, och så börjar de så här. Ja faktiskt, varför pratar du aldrig med Messi i CR? Du är bara så fan du kommer ta Messis sida Men Ronaldo är bättre, och de börjar så gubbar, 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 gubbar. Softa så, softa gubbar. Varför kommer jag aldrig prata om Messi i cr För det finns inte en chans att ett Ronaldo-fan ska övertyga mig om att Ronaldo Messi? Du kommer än Messi. aldrig kunna övertyga ett Ronaldo-fan att Messi det. Är bättre. Händer det händer inte, bror. Det är därför det är ingen idé. idé. Bara just let it slide, bror. Jag är inte heller i den här... I appreciate both! Den är så trött den där, bror. Man vill ta en sida. Men det är väl naturligtvis att jag kommer alltid att gå åt Messis håll. För Det mm. han gjorde i min klubb. Tänk att jag har sett hans debut på tv. Tänk att jag har sett hans... Debutmål på tv. Tänk att jag har sett unga Messi, bro. baby Messi. Tänk att jag har sett det bro. Det är sjukt. Ja. Att jag upplevt det, det är helt flippat. Och träffat honom, by the way, också, folket. Den... Faktiskt, jag träffade Messi. Never forget. Sjuk, ja. Det här Messi, Ronaldo, diskussionen. Jag har aldrig sett... Alltså, okej... Okay. Läng, alltså, länge sedan jag var yngre. Då försöker jag den där debatten mellan Messi och Ronaldo. Med tiden, det går inte ens att... Jag tycker inte de är på samma nivå. Jag tycker faktiskt inte det. Jag tycker inte att man ska jämföra... Du kan jämföra Ronaldo med Messi. Ronaldo, en, det enda du kan jämföra med Ronaldo är Messi. Men... Du kan inte jämföra med, med här Ronaldo. Hazard ja, tydligen. <laughs> nej, men du kan, du kan inte... <laughs> Messi, hans nivå, jag tycker att han är, den är så högre än Ronaldos. På, på olika, för olika reasons. Mm. Men jag, tyck, alltså det, det, jag tycker inte det är en jämförelse som du kan lägga Messi och Ronaldo i. Jag tycker Messi är på sin egna nivå, så högt upp, mm. så att du inte ens kan lägga Ronaldo i den. Mm, jag det, det är min åsikt. Och, ja, jag tycker jag det. och Ronaldo är jag förmodligen den andra bästa fotbollsspelaren jag sett i mitt liv. Ja, det, alltså. men, men Messis nivå har alltid, inte alltid, men med tiden, har alltid bara visat att ja, den är alltid ändå alltså ett steg högre än Ronaldos. Och jag hörde var det jag är. Hörde och de åsikterna de har man hört galet bror. Men tänk att det finns folk som sitter och säger att du har fel. Och har du sett det där, när vi ändå snackar om Ronaldo, har du sett det där memen med... med mm. det, det en TikTok? Mm. De säger... Baran snak, äh, nämnde den till mig så jag hittade den, så jag såg mm. det här. En edit, han säger typ... De frågar Ronaldo, who's the goat? Mm. Han säger me. Mm. Och så de in en edit på han mittbacken. <laughs> Vad trötta, jag ska lägga in den här nu! ber oh, det, det, <laughs> dig. Be the den bästa in i world ever. Jag kan mörda Nej. <här> <här> Folk är galna! De ligger såhär du vet Maguire du vet Åh, <här> oh, oh, Ahla Maguire, vilken meme mannen! Hur är Jure, han den deras försvararen genom tiderna? Nej! Han är det! Jo han är mm. det va! Jag. Det är helt otroligt, nej jag, har jag kan inte fatta det För de, pengarna sitter du de kunde här köpa... Old Trafford-horsarna och säger I dem För de pengarna, du kunde köpa Tiago Silva, Maldini Sergio jag, Lampas, kunde hår, opinion, jag kunde köpt hår Jag kunde köpt hår! Du ska alltid skratta, du är så vidrig mannen här... Jag hade kunnat <laughs> köpa hår, jag hade kunnat köpa en fettsugning Jag hade kunnat köpa <laughs> vad som helst, hade jag kunnat köpa Jag hade kunnat köpa en till dig bro. <laughs> alltså ärligt talat mannen, hur är han den dyraste försvararen genom tiden mannen? Det är helt sjukt! Men kan, vi ändå, kan du ändå fatta? Det är United vi snackar om. De har ju sin historia med att värva spelare för enormt, extremt mycket pengar. Som Anthony... Wafflos Höjberg. Höjlund. Fortsätt, jag har ett motargument. Jag ser alltid Höjberg av anledning, Jag mm. Vet du varför jag säger Höjberg? Du tänker på att du älskar Tottenham så mycket, antagligen. Så du tänker på Def mitten i Tottenham. Um, vet du vad mitt motargument är? jag hör dig, mm. men vilken klubb... Alltså jag pratade om det på vägen hit med Johnny i telefon Till att börja med, kan du förklara hela Neymar-grejen? I att Sandro Rosei, som var Barsas president då Bartomeu var ju hans vicepresident mm. Han värvar Neymar till Barca och åker in i fängelse på grund av den värvningen okay. För att den var illegal mm -hmm. På det, hur Neymar lämnar Barca Har du tänkt på att han lämnade, för 2,2 miljarder 220 miljoner mm. euro ja. Och det var ett privat företag som finansierade det, här. det var var ett Va? Ja, de kom in med en check. Det var en advokatfirma som kom in med en check. Här. Det här är era pengar för Neymar. Skriv under nu. Hej då. Sjukt. Och det jag skulle säga då är att du pratar om United, vad United har värvat. Och sånt här. Mm. Men jag som Barcelona-supporter är ärrad. Jag har trauma, bro. Vad gjorde vi av de 220 miljonerna? Antoine Griezmann. Dembele. Philippe Coutinho. Men Griezmann... Var det inte och Filip Coutinho. Vad är med Coutinho? Continue, han dog. Grisman. Ni, ja, ni han dog inte, för de... er som inte följer fotboll. Han försvann mer eller mindre. Han fejdade ja. iväg. Det, det, det. Han playboardkartade sig. Hör den här in den. Och... och ähm. Åh, uh, oh, vår första stream ihop. Oh, exactly vår första stream ihop. <laughs> <then>. <laughs> och så Och, och Grisman, ni skickade tillbaka dem gratis? Ja. Eller vad var det? Gratis, eller I det gratis, princip. Då? Det var typ, det var typ 15 miljoner euro, tror jag. Helt seriöst. Gratis. Vi köpte honom för en miljard kronor. Det var det var Skickade honom för 15 miljoner kronor tillbaka. Men så han, så, han ju bror... ändå helt okej i Barca. Ja, tyvärr. Vi hade otur med att klubben såg ut som den gjorde då. Mm. Om vi hade verkligen haft kontinuitet i den truppen och tillräckligt med bra tränare och så vidare Då jag för eh, Du vet ju vad grejen med Griezmann är. Ja. Han, han har inte vunnit ligan nånsin. Han har lämnat Atletico. Oh. Han lämnade bara och de vann. Det, det blev zlatan det uh, ah, CL. För CL. Så sjukt. Fan, det enda man ville, bror, som svensk supporter Som supporter till Sverige och zlatan för en vissa lupa. naturligtvis, var att han skulle vinna Citat. den där jävla champions. Och Han lämnar Inter, går till Barça, Inter vinner Champions League. Han lämnar Barça, går till Milan, Barça vinner Champions League. Ja. Ah, vad vidrigt. Åh, oh, vi var en match ifrån att ta oss vidare, mannen. Och det är också lite småärrade grejer som vi kommer att komma in på. Nu, vi har varit igång ett tag här. Mm. Över en timme. Bra, över en timme. Jag är glad att vi höll oss över en timme. För att... Eh, Eftersom vi inte har pratat på ett tag och så vidare. Mm. Så, så jag är nöjd över att vi kunde spela in över 60 minuter. Det som hänt, väntar oss två nu det är att vi spelar igen nästa onsdag igen. Och Då ska vi prata om vår första match ihop den lördagen, faktiskt. Mm, just det. Då möter vi, som spelartruppen alltid är glada vänta, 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 över... Vänta, vänta, vänta. Det är inte den här lördagen lördag? Nästa. Nästa vecka. Ja, vi ska prata inför matchen. Ja, ja, oh, okay. Vi ska prata om när vi möter Ölsticke. Det, okay. <laughs> Ett oh. lag från Danmark har Och Sen kommer vi sen efter att snacka om resultatet och vad som hände. Helst oh, inte med tanke på hur det går. Men... Ja, vi, kommer, oh. vi löser med oh, matchen. Vem gav du din shoutout till? Gabbe. Ja, oh, det, det blev Gabbe. Gabbe! Ingen plan på att gå live på Twitch? Absolut inte. Eller jag vet inte vad? Kanske lite proclubs eller något. Oh. Visst. Jag körde proclubs med mina vänner, det var tvärkul. Oj, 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 det där var senare. Det... Jag körde proclubs häromdagen för... Du vet laget eller? är kvar va? Ha? Tim Gandhi-laget är kvar, vet du va? Är jag har spelat med, med Tolga och Erik ja, men, och, och de du körde jag och på Fem eller tio? Eller ah, ja, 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 ja. Men, ja. För fan. men i, i alla fall, fall, så... jag körde med mina vänner häromdagen och det var tvärkul. Alltså. Ja. Proclaps är alltid roligt. Men det är roligare om, om det kanske inte är så högljutt i proklaps. Det vill säga att många pratar för mycket. Um, har du... Ja, oh just det. Pal World. Nej! Hålla. Jo, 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 nej. jo, Snack om Palworld! Nej! Hey, ni som, ni som nej. lyssnar på det här avsnittet nej, det räcker, och på det här avsnittet. Det räcker, det räcker, ha, nej, det Vänta räcker. lite, har ni, har ni spelat nej, spelet? Nej, det har ni inte, nej! Har ni spelat spelet Palworld? Kommentera det oh, i kommentarsfältet. Or. Vad tycker ni om Bro. det? Jag vill veta vad folk tycker. Nej. För jag, jag spelade det... När fan var det? Första gången? Typ söndags eller någonting, måndags Nej, det var eller något Längre bak tror jag Vi fredags, spelade innan Fredags, du kom in. fredags, fredags Varför spelade vi innan du kom in? Typ några dagar innan? Så, så var vi spelade någon vecka sen, Brandon hade spelat det typ kanske en vecka först Och sen vi satt och om det. Ah, vi och mobbade honom om det Han somnade, vi snackade om det Vi mobbade Brandon om det, vad är det för jävla anime-Pokémon-spel du spel spelar? Tror jag har inte spelat i mitt liv Nej jag lovar oh, jag det. Svär, Armin, är jag svär, inte. dig Armin, jag svär du måste ge en chans alltså det, Jag gav dig en chans! Nej du gav inte det jag en spelade chans! spelade fem timmar totalt de två dagarna! Jag men Du jag spelade själv eller hur? Nej, jag körde med några andra också! Oh, nej, Palworld, det är fan alltså... Vadå? Ett... Vad är det? <laughs> du? Kommer, du kommer se i videon! Jag kommer se det här sen. <laughs> Palworld, det är spelet i alla fall, det är såhär... Det, så det är som Spelens. Minecraft, så här, du spelar det och det gynnar ingenting alltså. Mm. Minecraft ja. Du bara spelar det bara för att spela Och det, då packar en rnj i Minecraft istället. Eller det när vi sitter bredvid varandra no. no. oh, Legendklippmannen oh. <laughs> Det som fick mig bannad på Youtube Ja oh, just det, just det, oh. just det Nej men Pärlo, jag vet oh. inte, det är ändå kul alltså Fine. Football manager har jag spelat fett mycket också, jag vet inte oh. vad det är med mig Perfekt, men... Oh. Bottom branden säger att oh, du trampat tränar på tränare nu perfekt. perfekt, jättebra. För det var Perfekta förberedelsen inför det vi gör nu Näe! 100% du har förberett dig ett spel. Varför garvar du? Folk har fått jobb på grund av FM. Det är helt sjuk. Folk du har fått det, jobb med, ja. jag tror inte på det där. Alltså. Tror du folk har ja. fått... Tror? Du ska googla bror. Okej okay, så jag vann Jag vann till exempel... Var det Agent Cup eller något tänk sånt? Efter. Med Palestina? Tänk efter. tänk efter? Tänk efter. Det är ju såklart inte ett sånt jobb folk har fått. Vad har de fått? Folk har fått jobb på FM. En kille i England. Jag tror att Middlesbrough anställde honom. Du ska googla det efter avsnittet. Okay. Han sätter upp en hel klubb i, va, i detalj. Det här ska hända, de här ska göra det, de här ska göra det, spelarna ska vara det, så här ska klubben vara strukturerad. Allting, och visar upp för den klubben. Jag tror att det är när de är i championship. Det är de väl fortfarande nu när jag tänker efter. Han blev anställd bror. På en FM-save! Han Jaha. blev anställd av så, klubben. Så, som, han, du streamade du vet, han det eller var han ute på Youtube? Eller nej, nej, nej. Han hade möte med dem. Oh, alltså, han kontaktade ju dem antagligen, bror. såg så av någon onödig anledning. Gamla telefon, ja. Oh. Så so, det är så han fick jobbet. Ett möte där han visade och de tänkte efter. Åh oh, herregud, oh, det här kommer han kunna göra i verkligheten. Vi behöver dig för den här tjänsten, pambo. Ja. Oh. Fotbollsmänniska, det är, så här, det är oh. och Det är jättetaktiskt. Om du ändrar på en grej, det kan fucka hela din klubb. Ja, Eller det kommer fucka vet. hela din match. Jag vet. Det är så sjukt, alltså, det, är så, ja, det är därför jag tycker det är så, här så intressant. Mm. Jag, har alltid, jag har alltid hatat på det. Mm. Men när jag spelade först med... Palestin först jag spelade med Brandon så här, och mina vänner, först mm. ett tag sen. Vad är det här? Man, alla, man blir så här tvärtråkigt, läser 40 miljoner grejer. Vi slutade spela det. Mm. Sen jag bara tog tag i det random, jag skapade ett Palestinalag och började spela efter, under Asian Cup. Jag började fan jag testa att spela med Palestina en gång. Och det var då, du vet. Som landslag, när du styr ett landslag, det är mycket mindre att göra. Mm. Det är så här bara, du vet, ganska mycket uppehåll. Det är så, här. Mm, exakt. så när jag började lära, mig först lite, började lära mig lite och sen mer och mer, mm. det var så tvekade jag till att för Jag vill verkligen att Palestina ska vinna en game, jag blev såhär glad och sånt. Alltså. Mm. Så här, jag började hajpa när jag vann matcher. Så det var så här. Sen när jag bytte till klubb till Arsenal, tog jag över jag Arsenal med Brandon, så har vi en liga tillsammans. Och det är här, man började lära sig mer och mer, och det blev mer grejer. och Värva spelare och, och scouta spelare. Mm. Och det blev såna grejer. Och det blev så här, fan. Fan det var kul. Mm. Är det, det är lite huvudvärk men det är fan kul. Ja, så är det i verkligheten bro. Exakt så är det i verkligheten. Så bro. I alla fall, eh, vi har ändå snackat i en timme och typ 15 tio, minuter. Skönt att vi slapp Palverl. Oh, du uh, såg att jag, jag, jag ville att, avbryta att, den ja, där. Jag jag att är bra, är vidare. Det räcker. Jag vill bara veta ifall någon av er spelade någonting. Skriv Kommentera. inte. Jo, skriv jag, jag vill inte veta. veta den. Vad fan <laughs> ni tycker om det vi Jag vill inte veta. Tack för idag bro. Tack själv. För virrit, för virrit. Ja, virrit men det är avsnitt, för att jag var som jag var idag. Också. Men ändå så här mycket att snacka om. Ja, vi hade ju grejer att prata om. Men det är för att jag var som jag var idag. Bro. Ja, Det är så och det, det, igen. Det kommer finnas avsnitt där random... Så Nej, det blir randomiserat som idag Exakt. Men det viktigaste av allt allihopa är att ni lyssnar. Att ni följer oss på... Instagram? Eh, ett R senare. Ett Arsenal som jag kallar det. <laughs> ett Arsenal? Ett år senare på instagram, eller ett år senare, eftersom han kommer ett med e -t -t. Han kommer få dig att synas här nere. Är det är inte med ett va det är ETT? ETT, e ja. ETT, AR, senare. Ehm, och följ oss på TikTok, ehm, subscribe på Youtube, och ehm, ni som lyssnar, ehm, följ oss på Spotify och ehm, Apple-appen också. Mm, mm. Ehm, och glöm inte ratea av podcast-avsnitten. Ja, det är, det är vi mest intresserade av. Rata allihopa vad ni Gör tycker om av avsnitten. Och var seriösa och skriv också vad ni och tycker. Igen, jag säger det varje avsnitt, skriv till oss på instagram ifall ni vill ha ämnen att snacka om, om ni vill mm. att vi ska ta upp några ämnen mm. speciella ämnen. För jag är jättegärna på att upp random shit som vi ja. inte kan någonting om, som Precis, kanske vi bro. lär oss om. Det och ja, och reagera på det. Och Snart blir det väl dags för en Q&A. Ja, det blir det väl. Att, att få ta del också, av deras frågor. Och snart också eh, poddens första, avs, eh, första gäst. Oh! Ja, ah, galet också. Vi måste fixa om live, lite här. Live måste vi fixa med. live! Ja, oh, att ett vi avsnitt av, inte, inte, inte när gästen är här. Nej nej nej, nej, nej det är bara vi ett, två. Ah, vi har tänkt också på att köra ett, ett live-avsnitt mm. någon gång, här mm. på, på Twitch typ, mm. eller på Youtube eller något sånt. Och Lägga ut det som vanligt, men ett live så här som så man kan läsa chatten och sånt under, mm. under podden. Mm. Poddens gång. årets fall, poddens första gäst mm. kommer förmodligen snart. Mm. Eh, och vi måste fixa om lite här, fixa en till mic och fixa lite mer setupen här för att få in Gästen och framtida gäster också såklart, för vi har mm. väldigt många gäster som vi vill Galet ha med också. På, det här, på det här podden Galet också Någonting mer du vill tillägga? Nej också, tack, för idag, tack, tack för idag allihopa Tack så mycket för att du Spela inte Palworld. tack för idag allihopa Tack för idag! Jag behöver fan klippa mig, jag behöver hämta fejden Jag behöver... med bror Ja, du också I alla fall, tack för att ni har kollat, tack för att ni har lyssnat Som han brukar säga, ha det! Likea, subscriba, äh, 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 allting sånt där och vi ses i nästa avsnitt ha det!